Det är också en idag så är det faktiskt en speciell dag. Ja, speciell och speciell. Men idag så har det börsdag. Så det är... Idag så blir det 2 år. Tänker så till det. Det är bara äldre äldre. Hör du? Han blir så gammal att det. Så här är det väldigt gammal igen. Jag är mer. Då är det det. Ja, visst det är så att det är gammal igen så är det väl gaming och streaming på. Kommer jag med, jag vet inte det. I så här linjer, tror jag. Kommer jag med att orka krasa i spåksen. Det är fint första du hör det här klippet, det är makrell, det är flott. Du, den där bilden jag tog på dig som jag la ut på Facebooken min. Jag visste det var jävligt stil egentligen. Vilken av de? Den där bilden till höger. Ja. Ja, det är också när du går sån. Ja. Egentligen begge to, det var sån där, fan jag måtte bara ta sån där. Okej. Okay, everybody, I'm back. I'm back on the stream. Flex not money! Oh, let me see if I can put you here. Ja. Da er jeg tilbake på forbannet skjermen da. Halla. Han har bursdag i dag. Ja, det har jeg faktisk nevnt tidligere i vloggen. Det har han nevnt. Men jeg må bare klippe det for å klippe og redigere sånn at vloggen blir liksom ok. For at dere skal kunne se det litt mer ordentlig. Det blir bra. Akkurat nå så er jeg faktisk... Veldig kaldt. Veldig kaldt. Plusgrader, men. Nei, det er ikke... Er det fint så ikke til isakker? Nei. Nei, det er ikke, men det er relativt kaldt. Vi bad deg for noen uker siden, da var det litt kaldt. Jeg badet tidligere, men da var det faktisk kaldt. Det har vært ute, ja. Ja. Jeg har vært ute her, sånn. I går, ja. Ja, men det er godt å få frisken av og til. Ja, ja, ja. Det var 2 litt eldre mennesker som stoppet oss og begynte å snakke litt. Ja, du kan jo prøve 52, 25 eller 25, 52. Fitt du også, hva? Ja, så da.
Jo, ja, den ja. Ja, det är ja. Men det är Pro då. Jag Men som jag sa till mig så var är det faktiskt ja. Vad ska vi kalla det för någon bistånd? Jalla ting. Det är inte en bistånd igen. Men som det här kanske hörte så är det faktiskt med Jakko. Kan ta link. För att vara lite bitch så kan han ta linkdans till tjejen hans i bio. Så går han runt här och flexar med titsa sina. Det är inte bra, det är inte bra. Åh, känner det vad man lever med som jag fläckar på dig en sån det är därför är jag på Twitch. Det är bara att över till YouTube. Det är därför var aldrig jag på se mig på Twitch. Därför är såna människor som Jakko. Driver och flexar runt med titsa sin och här styr den rävan skulle ha haft lite mer sol kanske. Ja. Nere der så ser dere Amy. Jeg kan linke linken hos nede i nede bio. Gallingen skal prøve å bade på denne tida av året. Det, for min del så er det alt galt. Hæ? Nei, men jeg skal faktisk være litt snill med Amy og Jakko. Kan ta linke med linken til DS i bio. Sånn. Bara få en lite tygge. Bara lite, bara lite. Inte för mycket. Men som det är så är det fint här. Det är lite deilig att komma sig ut. Det är bara att sitta inne. Till alla er Twitch-brukare som sitter bara inne och gamer. Kom dere lite ut då. Herregud, så är Jakko och går hem där och på dojakt. Han söker efter dassen. Jag vill dyr med jakt. Åh, detta är faktiskt inte lika för mest. Det här är Jakob på Jakob tur efter det. Jakob! Gir ikke løpet på den, det er stress. Som sagt, hvis dere har lyst til å sjekke ut Jakob og var det öppet? Ja, det var öppet på handicap-toalettet. Det var öppet på handicap-toalettet. Nej. Woohoo! Fucking yeah! That was a good piss. Var det gott eller? Jag tror jag ska bara ta löpefart ute. Jag var öppet. Ja. Ta si det igjen, Jakob. Ta si det igjen. Jeg skal bade første 2021. Jeg skal innfri koronafri år. Jeg skal klare ja, bare løp ut i ja, Jakob, nå venter vi bare på deg. Hæ? Det er da mye til å...
Sier han skal vane etter å kaste stein i stedet for. Ser det ut som... Det uttrykket jeg har hørt før. Det uttrykket jeg har hørt før. Jeg spryter den ned. Hvordan går det med fiskene dine nå? Det knipper jo i. Ok, greit. Jeg skal ta med løpet. Kom her da. Pass deg på feierne. Spring heller ut her. Kom her nå. Ja, nå venter alle seierne. Ja, kom igjen, Jakob! Oi, oi, oi! Og så ordna med håret! Ordna med håret! Tenk i bakgrunnen! Åh, fy! Ja, hva har du sett til vloggen nå, Jakob? Åh, jævlig forfriskende godt! Det var godt, det. Ja, jeg er glad for at jeg ikke er med. Åh, det var deilig. Du, nei, jeg er glad for at jeg skal bade før det blir sånn... Så lenge du er ute? Nei, jeg skal ikke bade før det blir sånn 15-20 grader i vannet. Helst i badekar. Helst i badekar. Ja, ja, ja. Det er egentlig ikke noe fornuftig å vlogge akkurat nå, da. Nå fikk jeg vlogge at du bader, da. Ja, hvordan har bursdagene dine vært de for forrige år, eller? Stille dårlig, egentlig. Stille rolig, ja. Ja. Så jeg tenkte kanskje å kollekte noen bursdagspils etterpå. Ja. Bursdagspils, ja. Ja. Det er gøy med det. Det kan det, ja. Det var smooth. Jeg var ekstra klar med meg, ikke? Ja. Ja, men... Du blir til med meg. Til og med. Sånn. Ja, den swipe-podden ryker til helvete. Vi feirer dagen din litt, da. Ja. Why not? Da har du fått litt feiring i alle fall. Det er sånn en tripod som du kjøper på film. Det er... Ja, jeg vet ikke hva man skal si om den tripoden, for den er jo... Det... Ja, og føler du nå? Ja, vel? Ja, det... Ja, den... Det... Ja, visst. Det er ikke noe brukende tripod engang. Brukende så er det fint.